Nu är vi drar igång. Är du på plats nu, Arlot? Ja. Snyggt. Närmast väntar Växjö. Vilka förväntningar har du? Brukar vara tuffa matcher, jämna matcher. Och ska man... Det som är med Växjö nu, det är att de är ju uppkomliga. De är på väg upp, de har fått byggt sitt lag. De spelar final i fjol. Det är ett lag på väg framåt, så det här blir en tuff utmaning. Som du säger, silvermedaljör senast. Riktigt bra lag. Ja, det tycker jag verkligen att det är. Jag tycker att Niklas Nordén som är tränare där gör ett fantastiskt bra jobb. Jag tycker att han får ut mycket av sitt gäng. Jag tycker dessutom att de spelar modernt. De spelar bra. De flyttar upp mycket folk när de har boll. De försvarar bra när de ska försvara. De kontringstarka, stark målvakt. Så att det är ett bra lag och det blir en härlig match. Vad förväntar du för matchbild? Det var lite olika matchbilder när vi har spelat mot dem. Vi har kommit ibland när vi kom i ledningen och så har Växjö försökt elda på så har vi kunnat kontra. Nu vet jag inte, nu skulle jag vilja att vi tog tag i taktpinnen lite starkare direkt. För vi är i en sån fas där jag skulle vilja att vi jobbade mer med att bli de som driver på matcherna lite mer nu. Och så att jag hoppas att vi kan ha så pass mycket driv i spelet så att vi styr och ställer där. Med hur mycket boll vi ska ha och inte. Och hur vi ska spela utan den så att vi är liksom kraftfulla i det. Det är det jag hoppas att vi ser. Vilka offensiva hot ser du i Växjö? Ja, där har du många. I och med att de sprider ju ut sitt lag tycker jag med tre starka femmer. Med en tydlig spets i André, i Sankell, om du nämner rightskyttarna. Sen så tycker jag att vad heter det, Engel har varit bra. De har lillebror Alroth, det ska ju vara en kamp mellan Alrothsbrorsorna. Han har varit fartig, speedy med bra avslut. De har värvat Hydén med mycket avslut. Så att de är avslutsfarliga. De har hot på många positioner. Så att Johan Roos stark i sitt backspel, fyller på, sätter tryck. Så att de har mycket tycker jag. Sen har de ju väldigt stark målvakt också. Ja. Men det har vi med, så att målskampen blir jävligt häftig. Alltså, Viktor tycker jag är minst lika bra i och med att jag har följt Viktor och vunnit guld med Viktor. Så jag sätter ju Viktor jävligt högt. Du kom tillbaka här till Storvreta. Hur är läget i laget? Ja, det är ganska bra. Vi hade hoppats att vi skulle haft Rudd med oss idag på träningen också så att vi hade kunnat se till att få in han i spel här. Men det har vi inte, så det är lite tveksamt runt han nu då. Vad tror du kan bli avgörande på söndag? När det är så jämna lag som möts så gäller det att få träff i sitt spel, att man är liksom, att man är noggrann med det. Vi vet att de är spetsiga så vi kan inte bjuda på så mycket. Vi måste vara noggranna på att inte ge bort spelvändningar. Vi behöver täcka lite skott och sen samtidigt få bra balans i spelet med boll så vi får gnugga på och jobba på dem. Det har varit väldigt bra tryck här inne i Förena. Vad betyder det för laget? Jättemycket. Jag tycker matcherna här hemma har varit häftiga. Jag tycker klacken har jobbat bra, publiken har hängt på. Och laget, för oss är det viktigt att spela matcher hemma. Vi vill hit och spela här och träffa vår publik. Och jag tycker att vi börjar hitta en bättre match med publiken. Så det känns häftigt att vara IFU. Det hände ju något speciellt idag. Det vill hem fort. Vad var det? Det är tack och kväll.